Benjamin. Hej, jag heter Benjamin. Idag ska vi prova teater. När man spelar teater så är det viktigt att ge allt. Idag ska vi prova på teater med Felix Herngren som regissör och Jesper som skådespelare. Nu kör vi, full fart! Mm. Har du spelat teater förut någon gång? Nej. Okej, okay. Men jag tänker, det är väl ändå, du är sugen på att prova i alla fall lite. Ja. Du, ska vi se på Jesper en gång, sammandrottet? Så kan du bara försöka se och sen så får du kopiera honom sen. Satan! Jag kommer aldrig fixa. Det är för sent. Nu kör vi, full fart. Så! Kom igen nu. Satan, det... Kom igen nu, elda upp det nu lite grann. Kom igen nu. Gå ner, Jussi! Kom igen, Benjamin! Utåt. Herregud! Nej, vänta, öppna nu. Vad var det där? Herregud. Mm. Titta inte på mig. Du ska ju gå in i dina tankar nu. Ja. 1, 2, 3! Mm. Ibland kan det vara svårt att gå in i en annan människa. Då kan det vara lättare att gå in i ett djur istället. Ska ni båda två vara strutsar till att börja med? Få se, struts. Stopp! Mm. Benjamin, om du provar att vara en struts, inte tänka som en struts, utan mer vara en struts. Och... Hund! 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 Fågel! Fågel! Nu kör vi fågel. Stolt fågel! Stolt fågel! Vänta bara, Benjamin, känns fågel jobbigt att göra? Du vet hur fåglar ser ut med vingar och så. Mm. Ja. Ska du prova själv en stolt fågel? Du kör en stolt fågel. Teater är så väldigt personligt vad man gillar. Jesper, vad är din favoritpjäs som har betytt mest för dig? Lång dags färd mot natt, får jag säga. Det är en otrolig skildring av en dysfunktionell familj. Ja. Benjamin, med din? Die Hard 2. Men det är ju en film. Har du någon pjäs som du... Die Hard 1. Det är också en film. Men den tycker du om? När han skjuter i snön. Tänk dig att du sitter i en fabrik nu. Det är högt ljud. Du är högt ljud, du är låginkomsttagare, du har slitna höfter. Säg att du har ett löpande band här och du plockar upp och ner föremål. Vad tänker du på nu? På bandet kommer saker. Titta på mig nu. Titta på mig. Känns det jobbigt? Vänta. Jag vill blanda ihop vilken som vart det kommer från bandet. Vet du om det kommer från därifrån eller om jag blandar ihop det. Vad är det som känns jobbigt? Mm. Kan man ändra, kanske kan ändras man bara skala bananer istället? Nej. Du är en fabrik nu. Du är arbetare. Mm. Så det är jättekonstigt om du skulle skala banan på jobbet. Teater får 4 av 5 toasts. Kanonkul. Benjamin.